Det är klippt. Ja, vad pratar du med nu? Ålder ska kört med Lillen istället. Det är folk. Först kommer komma ut med här som... Man är en inflygning i året. Jag har ju ingen sagt eller. Oj. Just det, det var tråkigt. Vad helst man kör med Europilen på 25. Där var det. 12.03 för mig.
Hallå! Hallå! Ja, det var den dagen.